Uppgift 32. M, eller medelpunkt, mittpunkt, på sträckan AB. Jag har koordinaten 4 och min negativ 2. Vi har A där som är negativ 16 och 6, bestämt punkten Bs koordinater. Jag ska bara visa lite så att ni kan se vad de menar. Vi har negativ 16 och 6, den här punkten. Där. Och vi har mittpunkten som är 4. 4 och negativ 2. Där. Den. Som jag sätter in tillsammans. Så ser det så här. Mitt linje. Där är mitt linje. Så min B är, det här är A. Där är mittpunkten. Så min B är någonstans här. Utanför den här nu då. Som ni ser här nu. Som jag kan kanske rita lite. Så någonstans här är B. Det är den som vi ska leta efter. Okej, mittpunkten. Mittpunkten M. Har koordinaten hela tiden. X sub 1 plus x sub 2 dividerat med 2. Och y sub 1 plus y sub 2 dividerat med 2. Så vi ska leta efter mittpunkten. Så vi ska leta efter mittpunkten var av x. X sub 2 dividerat med 2. Så har vi 4 där. Är lika med x sub 1 är negativ 16. X sub 2, det vet inte vi. Vi är där med 2. Och det ser vi båda led med 2. Så har vi 8 lika med negativ 16 plus x sub 2. Och där har vi båda led med 16. 16. Så har vi den här är 0. Så x sub 2. Har vi 34. Okej. Och MI är y sub 1 plus y sub 2 dividerat med 2. Så mittpunkten i har vi negativ 2. Y sub 1 är 6 plus y sub 2 dividerat med 2. Exakt samma. Multiplicerar med 2. Får vi negativ 4. Är lika med 6 plus y sub 2. Subtraherar båda led med 6. Så har vi negativ 10. Är lika med y sub 2. Så B:s koordinaten är 34 och negativ 10. Så om man tittar på grafen här, så jag måste gå till 34 och negativ 2. Men det var lite längre. 24, inte 34, ajkärerna. Här är den. Ska vi förkorta så att vi ser om de är lika långa? Yes, de är lika långa. Den här är fel. 32 ska det vara, varför det var 34? 24 ska det vara. Där är 24.